God morgon guys och varmt välkomna till en ny vlogg. Här har ni er lokala skallepaj. Jag är snaggad. Nu har det gått. Det gjorde jag i förrigår kväll. Så att det har väl gått om ett och ett halvt dygn sedan dess. Och jag har inte ångrat det för en sekund. Alltså det här känns så skönt. Jag blir snarare så här, hur kan jag ha väntat med det? Nej, alltså gud, det här är skönast jag har gjort på så länge. Sitter du där hemma och bara såhär, ska jag do it? Det är så nice. Jag har varit uppe typ 2 timmar, käkat frukost, redigerat en video, börjat redigera på en annan video. Dock tänker jag att vi ska ut med Bell en gång till och sen så ska jag faktiskt iväg till min revisor. Vi ska på möte med min revisor, så idag får vi liksom ta på oss något roligare än en sweatshirt och faktiskt leka vuxna. Hur går det, Bell? Spårar du något roligt? Eller luktar det bara hundkiss överallt? Hello, Shadow. Åh, hej ägghuvud, Shadow. Oj, japp, vad skönt. Lätta på tricket. Vänta, guys. I tanken att jag måste ha typ så här solskyddsfaktor på huvudet nu? Okej, nu säger så här som man är ish när som helst över, men så här annars, för jag vill ju fortsätta vara snaggad, jag älskar det. Är någon som vet, behöver jag smörja huvudet nu? Vem vet? Jag kan tänka mig det. Man vill ju inte så här, man vill ju inte bli bränd på helikopterplattan liksom. Oj, nu kommer det bajs. Fram med påsar. Vad fan ska jag på mig då? Ska jag köra typ en kortärmad skjorta? Kan det vara någonting? Eller? Och typ jeans till. Tänker jag. Skulle det kunna vara någonting, va? Jo, gud vad skönt. Jo, hallå. För alltså sommaren är ju halvt tillbaka. Så här, det här är sista veckan som det kommer vara typ någorlunda sommarväder. Vi kör den här. Mina så här vanliga ljusa jeans. De är slitningar, tänker jag. Gud, det gick ju fort. Vad skönt. Det ska faktiskt bli skönt att träffa revisorn. Vi brukar ses med jämna mellanrum och just liksom, alltså så här, bara kolla läget. Ibland ses inte vi för att så här, det verkligen behövs, utan vi ses för att så här, hur går det för dig? Hur går det för dem? Hur ser allting ut? Bara så här, trygghet. Jag är kontrollfreak, så att så här, för mig är det så tacksamt, ska ni veta. Och nu ska jag försöka öppna. Alltså min garagedörr är det tyngsta som existerar. Tur att man gymmar. Annars hade jag inte fått upp den. Kan alltså det här slemmet försvinna någon gång? Jättejobbigt. Sen nu ska vi se om bilen står kvar. Det vet man ju aldrig. Det gjorde den. Min revisor håller faktiskt till ute i Södertälje. När jag skulle skaffa revisor, min tanke var inte så här, den som är närmast mig, utan en som bra som möjligt. Sen vart de ligger, det är inte viktigast, tycker jag. Chop chop. Jalla jalla jalla. Nej, men som sagt guys, jag kände verkligen så här, jag bara, gud, ska jag ha en revisor i Södertälje? Jag bara, så det är liksom inte ens Stockholm. Men de är så jäkla kompetenta och så här, nej, men jag diggar verkligen liksom, vad säger man, den redovisningsbyrån jag tar hjälp av. Nej, men de är riktigt härliga. Och så här, de som jobbar där, det är sköna personer. När man kommer dit, inte så här helt stelt och awkward, utan de är så här, när vi kör den här vägen istället. De är verkligen så avslappnade, jättesköna. Sin estrés, muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven.
Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Så där, då var jag klar inne hos revisorn. Alltså det är så skönt varje gång man har varit hos dem, för man känner sig så mycket, ja men så här, mycket klokare, mer uppdaterad. De har ju verkligen koll på allt det. Ja, alltså så här, jag kan filma, jag kan redigera allt det där, men liksom utöver det kan jag inte så mycket vad gäller liksom företagsekonomi, alltså så här den biten. Så att nej, jag älskar att träffa min revisor, för det känns så, jag vet inte. Inte för att jag på något sätt går runt och är så här orolig, men det är alltid en så här lättnadskänsla när man har... Gud vad kameran är sned, alltså... Vet ni vad, klockan är 12:30 nu. Jag känner väl att ska jag vänta tills jag kommer hem med lunch? Nej, jag tycker det blir lite för sent. Så att, vet ni vad, vi ska gå alltså verkligen utanför min comfort zone, eller vad ska man säga. Alltså jag avskyr ju McDonald's, det, vad är det? Det kanske är typ så här 2-3 år sedan jag har varit så här anti, alltså jag tycker McDonald's är äckligt. Och jag körde förbi ett på vägen hit, så jag bara, ska jag typ utmana mig själv, köra in på Donken och se hur pass liksom okej mat man kan hitta. För att så här, det finns ju ingen näring i maten från Donken, men jag blir så här, vi kan ju försöka och typ se vad de har. Vart var Donken dock? Nu minns jag inte. Va? Jag körde ju förbi. Ah! Nej men gud, hallå, jag... Okej, hallå, ni får vänta för att jag håller på att köra bil. Jag har liksom inte tid att fixa kameran. Är det hit ut jag ska? Nej men vet ni vad? Vi drar till Donken och ser vad som finns. Nej, det är ju värsta kön. Ah, nej, vi får gilla läget. Gud, nej men gud vad det här ska bli intressant. Vad kan de ha som man vill ha liksom? Och gud, och nu ska man välja kö. Guys, ni vet att jag får beslutsångest för allt. Hur ska jag lyckas välja? Okej, vad har de för något? Alltså pommes kommer jag ju aldrig ta. Alltså det finns inget äckligare på Donken än pommes på riktigt. Ska man ta typ, ja men så här, en hamburgare, bara hamburgaren. Kanske någon sidosallad, minimorötter. Något sånt. Tack så mycket. Tack så mycket. Är det servetter? Tack så mycket. Så ja, dags för oss att äta Sveriges äckligaste mat. Nej men alltså, jag tycker verkligen, alltså Donken är så ofräscht. Allting så här, alltså det är så sjukt för att oavsett vad du käkar på Donken, allt har samma eftersmak. Ni vet så här, om så här skosula typ. Om så här bara ofräscht. Jag har aldrig någonsin käkat Donken, gått därifrån och så här, åh, vad skönt, nu är jag mätt. Utan det är alltid så här, åh, jag är så mätt, jag dör, jag vill spy. Alltså, det är, alltså förstår ni vad jag menar? Donken är, alltså det är Sveriges äckligaste mat, tror jag. Ska jag ha hamburgare från en så här snabbmatskedja, då är det ju max. Alltså det är ju fräscht. Där mår du inte illa efter maten, allt smakar inte likadant. Vi ska se nu vad det blev här. Antingen har de lagt i extra, eller vänta, jag har ju kvitto. Aha. Nej men det är två som, när du beställer liksom en portion minimorötter, då är det två som ingår. Nice. Plus två minimorötter, två äppelklyftor. Sen ska jag för första gången testa deras falafel. Ja, spännande. Och en big tasty hamburger. Vi börjar väl med deras... Just det, vet ni vad? Jag måste ha en thumbnail. Klar. Fan. Jag vill inte medge det.
Men Donkens falafel var jättegod. Sveriges äckligaste mat! Oh, vad gott! Varför var det här gott? Vad menas? De var jättegoda. Vad kul. Vad tycker ni om McDonald's? Förstår ni vad jag menar? Det här med att man mår ju alltid illa efter McDonald's. Och förstår ni vad jag menar med att så här, i grund och botten allt smakar ju alltså så här, det smakar ju bara same same. Jag har faktiskt inget mer planerat idag. Det är fett fint väder. Men jag blir så här, jag är ju fortfarande, ni vet, så här snuvig, lite täppt. Hostar en hel del mellanåt, mycket slem i halsen. Magkänslan säger liksom att så här, ta det lugnt Amir, så här, istället för att jag ska bli så här förkyld ordentligt igen. För, alltså så här, nej, det pallar inte jag. Så det känns som att så här, var smart, ta det lugnt. Äpple kanske man kan ta sist, så här lite efterrättsaktigt. Ah, jag bara, gud vilken så avlång burk. Så här, vem reagerar så här, hur din burk, alltså så här, vem bryr sig? Okej. Okay. Ska vi hugga in på Big Tasty burgaren? Oj, gud, det bara rann sallad ut när jag öppnade locket. Nej men gud. Den här hamburgaren var ju typ snygg. Det vet ni också att när man öppnar en Donken burgare, de ser ju alltid ut som så här, hej kom och hjälp, men kolla. Titta vad fin. Gud, har jag typ så här ett positivt Donken besök. Liksom att jag inte lämnar och typ spyr. Nice ändå. Jag kanske har rantat helt onödan. Förlåt, den här hamburgaren såg ju allt annat än ofräsch ut, tycker jag. Men det visar bara, åh, du har gått ner så mycket har du gjort. Och jag bara, alltså jag har slutat att äta utemat helt typ. Det första jag gör när vi är klara är att åka och köpa en Big Taste. Det börjar... Lies, lies. Vadå? Fast jag känner ändå den här fotsula eller skosula smaken. Hur nu det smakar. Ibland ska man väl äta Donken också. Det kan jag faktiskt, det står jag för. När man är full och käkar Donken. Det måste ju vara det absolut godaste som finns. Men sen, man sänker ju standarden med mycket. När man är full liksom. Så det kanske inte är så konstigt. Det måste ni hålla med om. Det finns ingen godare hamburgardressing på Donken. Än deras tasty dressing. Alltså den är helt sjuk. Jag kommer ihåg när den var ny. Jag hade ju en kompis som... hon brukade be om att få så här, beställa extra. Alltså att hon fick liksom tasty dressingen som i en kopp på sidan om. Att doppa sina pommes i. Så grisigt. Därför hatar, på riktigt, jag hatar när man har tomat i hamburgare. För de går ju aldrig att bita i tur. Du så här försöker ta en tugga så bara rapp kommer en hel tomat. Men man bara, men det här bad jag ju inte om. Vi är liksom i Södertälje. Alltså det bör ju nästan räknas som utomlands. Och ingen pass med mig dock. Vet ni vad ni ska få kommentera? För det vill jag faktiskt, alltså jag är genuint jättenyfiken. Hur ser din standard Donken beställning ut? Och bror, jag vill veta allt. Är det plusmeny? Är det vanlig meny? Är det dipsåser? Vilka?
Är det något tillbehör? Föredrar du hot wings? Är det chili cheese tops? Kanske en glass efteråt? Föredrar du läsk till maten? Eller kör du milkshake? Eller kanske juice? Gud vad snygg. Ah! Nej, jag skojar. Det där märker jag att så här. Nu talar inte jag om alla er. Jag gör verkligen inte det. Men det är ofta man märker att det finns en del, en andel av ens följare som de klarar inte riktigt av att typ så här tänka själva. Det är så många gånger som jag har skämtat och typ så här, gud vilken snygg kille där borta. Kan jag få suga av dig? Och så får man så här kommentarer och bara, wow, du är värsta sexisten, hur kan du skrika så där efter människor, stackars dem. Och man bara, ditt dumma, vad vi nu ska kalla dig. Om jag öppnar bildörren, gapar något snuskigt, förstår du inte själv att den här människan står ju uppenbarligen 50 meter bort, 100 meter bort. Alltså, om det står en man precis i min dörr, tror ni att jag bara, vad jag suger? Tänk själv, ibland. Alltså bara så här, någon gång testa. Men sånt där blir alltid så här. Jag är så här provocerad av, för jag blir så här. Måste jag verkligen vlogga på ett sätt som att de som tittar är totalt liksom så här helt rubbade? Ska inte jag bara kunna tuta på som vanligt och faktiskt kunna ta för givet att alla som tittar på det här kan faktiskt räkna ut 1 + 1 helt själva, eller? Jag tror ni förstår vad jag menar. Alltså så här, det blir liksom ett irritationsmoment i slut när man så här, man ska försvara så uppenbara saker som inte ska behöva försvaras. Eller jag lägger jättegärna min tid på annat i alla fall. Vad tycker du? Nu försvann han bara för att jag började ranta. I lost him. Jag hatar när ni ska köra upp en bil bredvid när man sitter och pratar med kameran. För att folk tror alltid att man är så här helt bakom flötet. Sen är jag visserligen bakom flötet, men ändå. Är ni som mig när ni vet det, när ni kommer hem från någonting och så vet ni att så här, ni ska inte göra något mer märkvärdigt för dagen? Visst byter man väl om? Eller alltså förlåt, men jag kommer inte gå i en kortärmad skjorta resten av dagen. Jag kommer inte gå med jeans resten av dagen, nej. Alltså kolla på henne. Älskling. Ja, det är en sån som slänger kläder lite här och var när jag går och lägger mig. Okej, in med lite ljus, lite. Hur fan ska jag öppna? Ni vet när man ska, man behöver ju en hand för att dra upp den här piggen och den andra handen för att öppna balkongdörren. Jag tänker in med lite frisk luft. Vi ska klara det här. Nej, vänta. Jag är envis. Fan, jag vill verkligen klara det. Vänta, kolla. Om jag tar så. Nej, alltså guys. Ah! Varför gjorde det ont i ryggen? Och Belle blev väldigt rädd, förlåt. Mamma ska öppna balkongen. Nu, vänta, nu. Nej, fan. Alltså, det är nog fel. Alltså, det är så jävla fel på mig. Ah, min rygg. Nej, du ska upp. Nej, alltså, jag kommer inte ge mig. Nu. Allt går att lösa. Med vaselin. Ah, jag fick ont i ryggen. Vad är det för fel på mig? Vad är det för fel på din mamma? Älskling. Oj, du som älskar att slicka. Oj. Varför så skeptisk? Vad är det med dig, din fjant? Alltså. Vad? Alltså. Fan vad jag älskar dig. Men man vill väl ha på sig något så här luftigt ändå, tänker jag. Frågan är bara vad? Bell, vad ska mamma på sig? Blackpink.
Dock tycker jag det är nice när man har den här... Förget, den här t-shirten Blackpink, den är så jäkla... Den är väldigt lång. Men jag tycker det blir as nice när man stoppar in den. I love you so much! I love you so much! Mi amor. Är du mi amor? Fast vänta, jag sa att jag inte skulle ha jeans. Ett tag kan jag ha jeans. Vad står du där och viftar för? Kom! Ha, hej! Hä? Vad vill du? Vad vill du mitt liv? Vad vill du mitt liv? Fattar du? Mm. Hej igen, din lokala Skallepär här. Alltså det känns verkligen jättebra. Jag är så nöjd och nästan så här, varför gjorde jag inte det här tidigare? Alltså på den nivån. Det är kväll nu, har precis för första gången gjort en köttfärslimpa. Det var så gott. Alltså nej, det blev riktigt, riktigt nice. Askul. Idag har jag gjort något som jag är jätteglad över att jag har lärt mig. För att förr var jag väldigt så här... Måste vlogga hela tiden. Alltså så här, så att jag typ glodde in i väggen bara. Så vill jag vlogga ändå. Jag har verkligen lärt mig det här att man måste inte ta upp kameran hela tiden. Utan jag vill verkligen tro att ni uppskattar att få vara med på när man gör någonting. Och jag menar, nu har jag mest suttit hemma. Jag har haft telefonmöte med min företagsbank. Jag har betalat massa fakturer, massa datorjobb, bockat av mejlen, andra telefoner, alltså såhär, inget som är kul för er på något sätt. Så att därför jag valt att bara såhär, kameran får ligga. Men jag ska väl tacka för sällskapet idag, främst på morgonen och förmiddagen såklart. Jättemysigt. Jag brukar säga det, allt blir roligare när jag gör det tillsammans med er. Det är verkligen så. Tack så jättemycket. Vi syns. Den här videon kommer upp fredag. Ska jag lägga upp en video på lördag eller? Vi syns väldigt snart igen. Bye!